and sage, heat of the day, laces the air as dust comes to fade and leave it alone. Hur kommer det sig att ni blev engagerade i Vi på byn? Samtidigt eller? Jag var med från början. Det började egentligen, det utmynnade i att vi hade en vuxengrupp, en föräldragrupp som började träffas och ha lite diskussioner och vi samtal om allmänt om barn och ända från små barn till stora barn. Och utifrån det så växte behovet att vi märkte att det finns ett behov att ha någonting för vuxna. Så i början var det både för oss vuxna träffar, som det bara var vi vuxna. Och sen började vi med det här nattvandring. Och så har vi även haft föreläsare. Mm. Och vi har haft aktiviteter för unga också. Så där började 2014. Och förstod jag det rätt så var det liksom det här behovet att prata med andra föräldrar som var väldigt starkt. Att man upplevde samma utmaningar med att ha unga, tonåringar, kanske lite funderingar och frågor hur man tar sig an det här med alkoholdebut och andra saker. Och jag tror att det var som föräldrarna främst som kände att man ville snacka med andra om det som är svårt. Och lite, ja, lite det här gemensamma regler i de frågorna. Mm. Att man på något sätt skulle hitta liksom regler tillsammans. När man ska bli förälder så är det ju sådana grupper man går och ska prata om allting. Men det är nästan egentligen värre att få en tonåring än att få ett spädbarn. Spädbarn kan ha man i alla fall på plats. Och kontroll man kan, över. Ja. Man borde ju verkligen ha en sån egentligen uppföljning. För du får ju i vissa fall ett nytt barn, känns det som, kan jag tänka mig. Och det var väl lite fritidsgården som liksom började stötta i det här. Så vi var där i början. Tillsammans med personal på fritidsgården. Så där liksom, det var ett behov och de såg att det var oroligt i samhället. Liksom. Så det var därifrån kan man säga. Och då bildades ju sedan föreningen. Mm. Från början var det liksom samtalsgrupper. Mm. Sen blev det ju en egen juridisk person. Liksom. Och jag klev nog in någonstans där när det blev en förening. Gick ni med några andra i någon annans ort, eller började ni bara, liksom, visste ni hur ni skulle göra rent konkret? Sådär? Nej, egentligen inte. Det började med att vi liksom sa att men det, behovet finns. Och då började vi söka lite, vad finns det för befintliga grupper? Och det här som vi har då valt att gå med i, det är ju nattvandring. Mm. Och det är ju en stor organisation som finns över hela Sverige. Så att då tog vi kontakt med dem och deras grundare kom hit. Och hade utbildning för oss, eller seminarier för oss kan man säga. Och även för ungdomarna så var han ute och berättade att de här kommer vara på byn. Mm. Och lite om varför han berättade om sin upplevelse som nattvandrare. Där han har räddat livet på många. Och de har ju... Så det liksom grep ju tag i oss att det här är någonting vi kan göra. Jag tänker det är både det, att jag tänker att det kan vara lite läskigt, men det kan ju också vara lite så här, även om man har självförtroende, lite awkward att gå och börja umgås med unga utanför ett vanligt sammanhang. Så där. Alltså veta hur man ska börja bygga relationer. Det är ju annat om man har hållit på år efter år, då vet ju som alla att man är där. Men jag tänker precis. Första dagen, kvällarna, var det jobbigt eller... Första gången vi var ute, vi fick ju man får en utbildning. Man går en nätutbildning, förutom att han har varit här då, den här mannen, och pratat med oss. Så får man en nätutbildning, man får kläder, man är försäkrad om det händer någonting. Och vi får också veta vad vi ska göra, vad vi inte ska göra, vad vi har rätt att göra, vad vi inte har rätt att göra. Så alla de här bitarna får man svar på. Och sen... Så var det faktiskt en valborg vi var ute första gången. Mm. Och det blev som en käftsmäll på oss allihopa. Mm. Det var så enormt mycket ungdomar den kvällen. Och det var hög berusningsgrad. Det var mycket alkohol i ryggsäckar och överallt och öppet. Så vi gick nog hem och var ganska chockade allihopa.
Vilket jag tror var bra, för att det tände ju oss att det här kan vi inte lämna. Det blev så. Det, blev inte, det hade ju kunnat bli tvärtom, tänker man nästan. Ja. Alltså att man känner så här, åh gud, vad ska jag göra åt? Jo, men lite så var det ju. Var ska vi börja? Ja. Men vi kan inte släppa det. Jag tror mycket att vi har hittat stödet i varandra. Att man har upplevt samma sak samtidigt. Och så sitter man och pratar och stöttar varandra i att, men hur kan vi liksom förbättra det här på något sätt? Så att jag tror vi som har jobbat nära varandra har ju lärt känna varandra väldigt bra. Och man är aldrig ensam. Vi får ju inte vandra ensam heller. Så att, och vi reflekterar alltid efter en kväll och dokumenterar. Vad har vi varit med om? Vad tar vi med oss? Vad lär vi oss av det här? Det är en jättespännande resa, även om den var, precis som du säger, vi var chockade. Och chockade över att de unga inte brydde sig om att gömma eller smyga, utan det var helt öppet. Det var som inte alls konstigt att vi var där. På ett sätt så var vi ju tillåtna att vara där. Men samtidigt så blev det ju för oss väldigt obehagligt när de så... De var så obrydda över att de gjorde fel. För det här är ju underåriga till fullo, kan man ju säga. Så att det är mycket känslor. Men det gäller att ta hand om de känslorna och tillsammans. Hade jag varit ensam så hade jag nog bara åkt hem och gråtit. Men tack vare att vi tillsammans upplevde det samtidigt, så tror jag att vi blev starkt av det och tänkte att det är vårt ansvar. Men Valborg och sommaren är ju en debut för många. Och det vi kan känna just nu är ju att den debuten går ännu längre ner i ålder. Vilket ju gör en lite mer, ännu mer oroad. Ja, det är så alltså. Ja, det är så. Och alkoholdebuten har gått ner ganska långt ner i åldrarna här i Övertorne. Eller vår kommun. Vad pratar vi om för åldrar då? Vi vet att det finns i sexan. Oj. Och sjuan, åtta, nian och mycket. Så att det är ganska allvarligt. Så därför så tycker vi att det är otroligt viktigt att det här fortsätter. Ja. Att det... Men vad tror ni gör att folk har svårt att engagera sig? Är man rädd att det ska ta alla helger? Eller vad är det? Ja, tiden är väl en sak som man kan tänka. Och kanske att man vill ha. Man tänker att barnen klarar sig. Jag har koll på mina barn. Men det tar ju inte mycket tid. Man ställer ju bara upp den tid man vill. Man kan vara ute en timme, man kan vara ute en hel kväll. Det är helt upp till var och en. Det kan ju räcka med ett tillfälle per sommarperiod, per familj, om vi skulle vara några fler. Jag tror faktiskt att det också handlar mycket om att man inte vet så mycket hur en kväll kan se ut, och det kan ju skrämma lite. Att om jag hamnar inför olika situationer, hur ska jag hantera det? Men egentligen känner jag bara att det vi sa från början, man är aldrig ensam. Vi ställs aldrig ensamma inför situationerna. Och vi har ju det här nätverket, vi har socialen och polisen framför allt. De sitter ju med enorm kunskap. Så vi har ju fördelen av att nattvandrare också har varit personal med den kunskapen. Och jag tycker själv att det har varit väldigt skönt, för att vad gör man om någonting väldigt dramatiskt händer? Så alla kan bidra med det man kan, och tillsammans så blir det faktiskt superbra. Vi är ju ett gäng som har varit ute mycket tillsammans, och vi har haft god hjälp av samarbetspartner, bland annat Svenska kyrkan, fritidsgården. Och vi har ju blivit lite, ja, de känner igen oss när vi kommer. Så är det någon som har problem så kommer de ofta fram och säger att nu måste ni komma. Och mer och mer under åren. I början så hände det att de sprang när vi kom. Men nu har de förstått att vi är faktiskt där för deras skull. Men blir det att man vågar prata mer då? Eller ser man det som att det är i stort sett polisen fast nej. Lite... Nej, det vi är inte poliser. Ändå. Absolut inte. Nej. Och det tror jag de känner. Ja. Utan de ber om hjälp. De är oroliga ofta för en kompis som har blivit förberusad eller drog iväg med en kille eller ja, lite så. Eller det kommer objudna gäster hit och de vet inte hur de ska ta sig an det. Det kanske blir oroligt på festen. Men man måste ju också vara lite jobbig, tänker jag. Alltså i stunden mot människor, mot unga sådär. Ja, kanske för en del är vi lite obekväma.
Men vi försöker ju, och det är också någonting vi har lärt oss genom åren. Vi är inte där för att krascha festen. Vi är inte där för att liksom störa när det är liksom mucken och sådana här fester. Utan vi är ju där för att finnas till för dem. Vi vill ju att de ska kunna få umgås. Det handlar ju inte om det. Utan det tror jag de har lärt sig också genom åren. Att vi ska inte liksom in där. Men vi vill ju finnas till om det är någon som behöver hjälp. Och det är det ju oftast. Det är inga moralpredikningar på något sätt vi håller på med, utan det är mera bara att drick vatten. Vi har med vatten, vi kanske har med korv, ät någonting, mår du bra? Det är liksom den nivån. Jag tror det är därför vi blir accepterade också, för att vi inte är där och säger att det här är förbjudet, för det vet de ju redan. Så vill man bara prova gå med någon timme, någon kväll, så går det att prova på, så man blir inte automatisk. Nej. Suppleant i någon styrelse. Nej, absolut inte. Man kan ju också vara bara medlem i föreningen, och på det sättet kan man ju som visa att det arbete föreningen gör är viktigt. Att man någonstans supportar med 50 kronor per år. Och med de pengarna kan vi kanske köpa en ringkorv eller bjuda in en föreläsare som vi finansierar då, som berättar om ämnet på något sätt. Så att man kan vara medlem, man kan vara engagerad och vandra. Man kan vara med och snacka och inte vandra. Alltså, vi sa ju från början det här med samtal mellan vuxna. Det kan ju också fortfarande finnas det behov som du beskrev alltså från början. Så kom jättegärna med och testa. Absolut. Man binder ju sig inte på något vis. Utan alla äger ju sin egen tid. Men varje minut och varje timme bidrar ju till någon annan. Allt man lägger ner ger man ju till någon annan. Sweet grass and sage, heat of the day, laces the air.